Hallå mina vänner och välkommen till geovloggen. Nu har vi vaknat upp här på en camping i Reykjavik och det är dags att utforska Islands huvudstad. Det här är vår sista dag på vår resa här på ön. Det ska bli spännande att utforska huvudstaden helt enkelt. Och sen ska vi åka vidare till ett event som vi har anordnat strax utanför stan. Så där kommer ni få hänga med på idag. Så nu kör vi! Vi kommer fint i parkarbetet här i centrala Reykjavik. Man ska ta kort på sig själv här tillsammans med gubben där som står bakom mig. Han heter John Sigurdsson. Där var bilden tagen. Hej hej! Det var trevligt. Lugn och ro här. Jag kan sitta och lyssna på stadsputsen. Och gräsklippningen. Heja heja! Kom igen! Han sköter sig bra där. Det blir raka linjer där på gräset. Oj, oj, oj. Nej, vi lämnar honom och går vidare in i stan. Nu är vi framme vid nästa virtuella här. Där vi ska ta kort på en byråkrat. Han har en sten på huvudet. Ja, yes. Här ska du få min telefon så du kan knäppa ett kort. Runt om i Reykjavik finns det många sådana här skulpturer. Den här är gjord av Magnus Thomasson från 1993. Nu ska vi vandra genom stan till nästa virtuella. Det finns 3 stycken här väldigt nära varandra i typ en triangel. Så vi ska gå bort här. Nu är vi framme vid nästa virtuella. Det går undan nu. Hänger ni med? Här ska man ta kort på sig själv tillsammans med den där skylten. Och sen får man gärna det här huset. Den här huset har en viktig del i den isländska historien. Bland annat när de fightades om att bli självstyra från Danmark. Och allt det här hände runt 1851. Så det är ett bra tag sedan. Idag är det en skolbyggnad. Nu ska vi ta en promenad genom stan för att ta oss fram till den berömda kyrkan här i Reykjavik, Hallgrímskyrkan. En stor och pampig byggnad som står mitt i stan. Där ska vi hitta en earth cache och det var nog inget mer, va? Jag måste dubbelkolla. Ja, just det, en tradd på baksidan där och en earth cache. Kolla, nu ser vi en. Tar oss fram genom gatorna. Nu är vi framme vid kyrkan. Han ska ta kort på sig själv och Leif Eriksson som är the son of Iceland. Här fanns det också 5 labbsteg som vi precis har löst. Det gick undan här. Man fick stå och svara på massa frågor. Så där vart det jättefint. Här får man lite bättre bild på kyrkan. Det är inte ett motljus. Här var det lite lugnare också bakom kyrkan. Och här ska vi se om vi kan hitta den traditionella kanske. Det där ser lite weird ut. Ja, den ser weird ut. Där var det. Jag har ingen penna. Det är sällan jag har en penna. Slarvigt. Där kom den. Där var det klart. Kanske en återställ. Jag har inte glömt att spara ner den. Så vi inte missar att logga den sen. Oh, yeah. Jag fick feeling att spela en trudelutt. Var ska vi nu? Till en letterbox. Nu ska vi gå in i byggnaden här och försöka hitta en kanske inomhus. Och därför har jag inte filmat, så att jag återkommer snart och berättar hur det har gått.
Det gick bra det där. Man fick gå in och kolla på en karta och se hur många grader det var i polerna där inne. Och sen så fick man koden till låset som man fick fråga efter i reception. Och då fick man gå till receptionen och fråga efter en box. Och på den var ett lås som man kunde låsa med hjälp av siffrorna från kartan. Jag stod där med lådan i hand, så kom det en dam från Slovenien och bara så här: letar ni också efter den här burken? Ja, det gör vi. Så vi snackade lite med henne och hon loggade cashen också. Sen tror jag att hon skulle börja följa mig på min YouTube-kanal, och gör det ni också. Gillar vårt äventyr här på Island. Nu ska vi gå vidare, va? Yep. Till en tradd, va? Ja. Med höga favoritpoäng. 3000 favoritpoäng. Oj, det är många. Det är massor. Men vi ska neråt här mot vattnet. Nu har vi kommit fram till den här cachen som har 3000 favoritpoäng. Får vi se om vi hittar den då. Karre är redan på gång och letar. Vi får se om man hittar den. Går det bra med letandet? Vi går och letar. Där är ju något. In Creve among some large rocks by the Atlantic Ocean in Reykjavik. Där var den ju. Jäklar, den här var ju en snygg loggbok. Lite information. Många loggar i den här cachen. Det här är en hyllningscache för Islands första cache som nu är arkiverad, men den här har kommit istället för att hylla den. Och den ligger på exakt samma koordinater som den första cachen som kom. Vi går vidare. Men först ska vi återställa den. Så. Och gick vidare till en traditionell som är långt bort. Jag vet inte hur vi kommer dit. 88 meter, men det är rakt igenom. 88 meter bort. Jag tror det är vänster borta vid huset och sen så vi framme. En traditionell smål. Nu är vi framme vid någon stenhäll. Ska vi se om vi kan hitta den. Behind some rocks. Det här var ju svårare än vad jag trodde. Jag tror jag ser en klassisk gömma. Jajamän, där var den. Du som har pennan. Jag tycker det är lite fascinerande att man beger sig flera mil hemifrån till en stad på en ö. Och mitt inne i den staden så inspekterar man en berghäll. För att leta efter en plastburk. Det finns hur mycket fin natur som helst att upptäcka på Island. Men då väljer man den här specifika berghällen, för där vill man undersöka lite extra noga. Nu känner vi oss ganska klara med Reykjavik och staden så vi ska väl kanske bege oss utåt. Och sen har vi det ut ett vänt snart. Ett par timmar som vi ska gå på. Vi ska väl äta lite lunch först och sen göra oss redo för det. Det är coolt det här då. Vi åker rakt in i ett lavafält. Oh, kolla! Vägen är täckt av lava. Just nu pågår ett lavautbrott här på Island nu i området. Där längre bort där och sen där borta. Och det här är ju då spår efter det här utbrottet som just nu pågår. Vi ska titta lite längre bort här. Då har lavan runnit ut över bilvägen. Så de har fått dragit en provisorisk väg igenom det. De varnar på skyltar här i området om att man inte får gå upp och ställa sig på det här för att det är varm lava under. Det finns en risk för att det kan gå sönder när man står på det. Ja, det här var ju jätteballt. Det är verkligen bara så svart lava överallt. Det ser egentligen ut som asfalt som har liksom bara så här exploderat och flugit Ja, upp. vi lämnar den här. Ja, vi lämnar den här. Helt oorganiserad också. Ja, vi ska åka vidare nu så vi kommer fram till vårt event.
Nu har vi precis kommit fram till den berömda Blue Lagoon. Här ska vårt event vara om en liten stund. Och sen ska vi avsluta vår resa med att bada här inne. Det blir riktigt skönt. Vi ser ju hur blått och fint vattnet där. Men här hittar vi också en cache över Blue Lagoon. En liten traditionell. Ska jag lämna tillbaka den. Där låg den med en sten över. Ja, nu står vi här i regnet och väntar på att eventdeltagarna ska komma. Den här platsen här såg lite annorlunda ut när vi satt hemma i Sverige och skapade den här platsen och tittade på satellitkartan. Då skulle den vara precis utanför Blue Lagoon. Men nu när vi kommer hit så är det en byggarbetsplats. Ja, vi ska snacka lite med eventdeltagarna här nu och sen ska vi ge oss in och bada i Blue Lagoon och avsluta den här fantastiska resan från Island. Tack så mycket för att du har varit med och följt oss på den resa och vill du följa oss vidare på nya äventyr så bara tryck prenumerera, gilla och dela videon så uppskattas det massor. Tack så mycket och ha det gött. Hej då! Hej! Kommer det många till ditt event? Några på väg? Ja, det kommer 2 till där borta. Där kommer de. Inga normala människor som går på den här byggarbetsplatsen.